Lagidrotter som fotboll har flera gånger tidigare fått kritik för kollektiva bestraffningar och så kallade inkilningar där spelare gjort saker under grupptryck som de senare har sagt att de ångrar. Och just därför är det viktigt att de etablerade fotbollsstjärnorna är goda föredömen i sådana här lekar, tycker många. Hans Hultman säger i en intervju med Expressen att den här leken görs på olika sätt.